Startar vi nummer 79 och det är Alexander Backlund. Han tävlar för Getbergs Alpina. Där går Kalle Kristiansson från Norby över mållinjen på tiden 31.27. 31.27, en totaltid på 1.02.92. Kommer alldeles strax att starta 78 som är Albin Holm. Han tävlar för Norby Alpina. Alexander Backlund är på väg in mot de sista portarna här. Alldeles strax i mål. Där gick det som är Herman Nordqvist Jonsson. Han tävlar för Sundsvall. Här går det undan för Albin. Som sagt var, nu kör vi ju med herrar, pojkar, 12-13. Så nu går det ju fort. Där har vi Albin i mål. Och Albins tid är 31.60. Totaltiden 1.03.56. Och det lägger dig på andra plats. Leder gör Kalle Kristiansson på tiden 1.02.92. Vi startar nummer 76 som är Gustav Hägglund. Han tävlar för Norby Alpina. Herman kryper ihop och är på väg in mot mål. Där är Herman i mål och tiden är 33.85. Totaltiden 1.07.41. Gustav Hägglund kan vi se på väg ut över den brantare delen. Vi kommer att starta nummer 75 som är Lukas Alder. Gustav Hägglund är i mål på tiden 32.19, en totaltid 1.04.57. Lägger dig på plats nummer 3. Vi ser Lukas Alder i banan. Vi startar ettan från första åket, Stig Nordin Pettersson från Sundsvall. Lukas kryper ihop. Där är Lukas i mål och Lukas tid i mål är 33.36. Totaltid 1.06.93. Placering 4 för närvarande. Stig är i banan. Vi kommer att starta nummer 73 som är Arvid Berseje. Då har vi startat nummer 73, Arvid Berseje. Han tävlar för Sundsvall slalomklubb. Vi hade Stig Nordin Pettersson i mål på tiden 30.82 och han lägger sig därmed på placering 1 tills vidare på tiden 1.01.82. 1.01.82. Arvid är på väg emot mål. Vi har startat nummer 72 som är Oskar Ström tävlandes för Sundsvall slalomklubb. Arvid går i mål där på tiden 34.36, en totaltid på 1.08.30. Oskar Ström har varit ute i banan x antal minuter. Oj, han lyfte lite på benen men det gick bra. Vi startar tvåan från åk 1 som är Kevin Stein Lagerheim. Han tävlar för Norby Alpina. Oskar Ström är på väg in mot mål. Oskar i mål där på tiden 35.67, 35.67, en totaltid på 1.12.06. Nu ska vi se vad Kevin gör åt ledartrion Stig, Kalle, Albin. Då startar vi nummer 70, Filip Wennerström, tävlandes för Sundsvall. Kevin i mål där, tävlandes för Norby på tiden 31.27, totaltid 1.02.52 och det lägger dig på plats nummer 2 för närvarande för den tiden. Vi har Filip Wennerström, Sundsvall i bana. Vi kommer att starta nummer 69 som är Rasmus Sjölund, tävlandes för Sundsvall. Där är Filip Wennerström i mål på tiden 31.36, en totaltid på 1.02.81 och då lägger du dig på plats nummer 3 med den tiden. Rasmus är i banan och sen kommer vi att släppa dagens sista tävlande och det är nummer 68, Pontus Näs. Han tävlar för Norby Alpina. Först ska vi ta in Rasmus Sjölund.
1.09.86. Pontus Näs är i banan och Pontus är dagens sista tävlande i lilla världskuppen kvalet i Super G. Då ska vi se vad Pontus kan göra för tidigare mål här, om han ska in i någonstans i trion som leder. Där är Pontus Näs i mål på tiden 33.66.